Åh, herrejävlar. Vilket jävla hopp. Jävla kraft. Åh, det är fint. Måste fixa det så jävla trassligt. Det är ju en fisk ändå. Det är fan inte. Åh, jävlar vad fet. Så stor. Ja, den är jävligt fin. Satan vad fel. Åh, den är jättestor. Eller? Den är inte den fan. Yes! Kolla in! Lätt över 2 kilo. Jävlar. Jävlar vad stor den är. Den får vi väga. Shit. Vilken jävla omkrets. Morgonfiske. Den är 2. 2! Nyinköpt nätbräda. Satan vilken öring. Och den är så smällfet. Och 2 kilo. Kolla in. Så. Oh.